Värdet på en tavla kan beskrivas av det här sambandet. Jag ska beräkna och tolka y'2, så då deriverar jag. Och här har jag ju en exponentialfunktion. Och då ser jag också att basen inte är e, och då blir derivatan följande. 10 multiplicerat med 1,1 upphöjt till x, det blir alltså samma sak. Men sedan så måste jag multiplicera med ln för basen, ln 1,1, annars kommer derivatan inte att bli korrekt. Sen ska jag beräkna y'2. Det blir då 10 multiplicerat med 1,1 upphöjt till 2 multiplicerat med ln 1,1. Och det här är detsamma som 1,15. Så 2 betyder 2 år efter 2005. Så svar 2007 ökar priset, eller ökar värdet rättare sagt. Värdet på tavlan med 1,15 miljoner kronor per år.